ser ingen på taket. Jag ser jag på utsidan däremot, jag behöver redan hjälp med. Oj, jag hörde finish mot och så avbröst den. Nej. Nej, han dropshotar mig här med. Kommer på dig, fyr. Höger. Det är alltid så. När man väl får ner den jäveln man jagar också, så kommer det två till och bara...